Den skarpa äggen, CD2. Hon gav sig genast av. Det fungerade. Det var fortfarande några häxor som hjälpte dem och han hade trott att hon var en av dem. Babord var till vänster, mindes hon, och ljuset var rött. Hon for fram och tillbaka genom dimman tills hon fick syn på den disiga glöden knappt hundra meter bort. Hon pilade tillbaka och svävade över motorbåten och ropade ut sina instruktioner till rorsmannen som saktade ner båten tills den kröp fram och förde in den till lejdaren som hängde alldeles ovanför vattenlinjen. Rorsmannen ropade varefter en matros kastade ner en lina där uppifrån och en annan skyndade ner för lejdaren för att göra fast dem vid motorbåten. Serafina Pekkala flög upp till relingen och försvann in bland skuggorna vid livbåtarna. Hon kunde inte se några andra häxor, men de patrullerade förmodligen i skyn. Kajsa visste vad han skulle göra. En passagerare lämnade motorbåten nedanför dem och klättrade upp för ledaren. Figuren var insvept i päls med kapuschong över huvudet och därmed helt anonym. Men när den var uppe på däck kastade en gyllene mån sig lätt upp på relingen och blängde åt alla håll. De svarta ögonen sken av illvilja. Serafina drog hastigt andan. Det var mrs Coulter. En mörkklädd man skyndade ut på däck för att hälsa på henne och han såg sig om som om han även väntade sig någon annan Lord Boreal, började han. Men mrs Coulter avbröt. Han är inte här. Har man börjat med tortyren? Ja, mrs Coulter, kom svaret, men... Eh, jag gav order om att vänta, fräste hon. Har man slutat lyda mig? Det kanske behövs lite mer disciplin på det här fartyget. Hon sköt tillbaka kapuschongen. Serafina Pekkala såg tydligt hennes ansikte i det gula ljuset. Stolt, passionerat och för häxan så väldigt ungt. Var är de andra häxorna, insisterade hon. De är borta allihop, frun, sa mannen från skeppet. Flytt till hemlandet. Men det var ju en häxa som styrde in motorbåten, sa mrs Coulter. Var tog hon vägen? Serafina pressade sig bakåt. Uppenbarligen hade matrosen i motorbåten inte skört de senaste nyheterna. Sekreteraren tittade sig förvirrat omkring men mrs Coulter var alltför otålig så efter en hastig blick över och längs med däck skakade hon på huvudet och skyndade in genom den öppna dörren med sin daimon. Luften runt dörren lystes upp med gul strålglans. Mannen följde efter. Serafina Pekkala såg sig omkring för att bedöma läget. Hon hade gömt sig bakom en ventil på det smala däcket mellan relingen och skeppets centrala överbyggnad. Och på den här nivån, föröver, nedanför bryggan och skorstenen fanns det en salong med fönster och inte ventiler som blickade ut åt tre håll. Det var dit de hade begett sig. Breda ljusgator flöt ut ur fönstren mot den dimfuktiga relingen och lyste upp förmasten och den segeldukstäckta luckan med ett vagt sken. Allt var genomvått och det hade börjat frysa till. Ingen kunde se Serafina Pekala där hon stod men om hon ville se något mer, så måste hon lämna sitt gömställe. Det var inte speciellt bra. Hon kunde fly på sin molntalsgren och hon kunde slåss med sin kniv och sin pilbåge. Hon gömde grenen bakom ventilen och gled iväg över däck tills hon nådde fram till det första fönstret. Det hade immat igen inifrån och var omöjligt att se igenom. Serafina kunde inte heller höra några röster. Hon drog sig tillbaka till skuggorna igen. Det fanns bara en sak att göra. Hon tvekade eftersom det var fruktansvärt riskfyllt och det skulle göra henne helt utmattad men det såg inte ut att finnas några andra val. Det var en sorts magi hon kunde utföra som skulle göra henne osedd. Äkta osynlighet var förstås en omöjlighet. Det här var mental magi, en sorts intensivt koncentrerad obemärkthet som gjorde att besvärjaren helt enkelt inte uppmärksammades. Om hon kunde hålla koncentrationen med den rätta intensiteten kunde hon passera rakt igenom ett fullsatt rum eller gå bredvid en ensam vandrare utan att bli sedd. Nu samlade hon sina tankar och koncentrerade sig helt och fullt på att ändra sitt sätt att föra sig så att all uppmärksamhet skulle vändas bort. Det dröjde ett par minuter innan hon var säker. Hon provade genom att stiga ut ur sitt gömställe och ställa sig i vägen för en matros som kom gående längs däcket med en verktygsväska i handen. Han steg åt sidan för att undvika henne men utan att se på henne en enda gång. Hon var redo. Hon gick fram till dörren till den upplysta salongen, öppnade den och fann att rummet var tomt. Hon lämnade ytterdörren på glänt så att hon skulle kunna fly om hon behövde det och såg en dörr i rummets bortre ände som öppnade sig mot en trappa denna ledde i sin tur ner i skeppets inre. Hon gick ner för trappan och hamnade i en smal korridor som var full av vitmålade rör upplyst med anbariska lampor. Korridoren löpte längs med hela skrovet och hade dörrar på vardera sidan. Hon gick tyst vidare tills hon hörde röster. Det lät som om någon sorts rådslag var i full gång. Hon öppnade dörren och steg in. Omkring ett dussin personer satt runt ett stort bord. En och annan tittade hastigt upp, såg frånvarande på henne men glömde genast bort henne. Hon stod tyst nära dörren och såg på. Mötet leddes av en äldre man i kardinalsdräkt och de övriga såg ut att vara präster av ett eller annat slag bortsett från mrs Coulter, som var den enda närvarande kvinnan. Mrs Coulter hade hängt pälsen över stolsryggen och kinderna var röda av värmen inne i skeppet. Serafina Pekkala såg sig noggrant om i rummet och upptäckte att där fanns ytterligare en person. En man med smalt ansikte och groddajmon satt vid sidan om vid ett bord överlastat med läderinbundna böcker och lösa travar med gulnade papper. Först trodde hon att han var någon sorts sekreterare ända tills hon såg vad han var sysselsatt med. Han studerade intensivt ett gyllene instrument som liknade en stor klocka eller kompass men hejdade sig med någon minuts mellanrum för att skriva ner sina upptäckter. Sen öppnade han någon av böckerna och sökte mödosamt igenom registret innan han slog upp en referens och även skrev ner den innan han återgick till instrumentet. Serafina lyssnade återigen på diskussionen eftersom någon nämnde ordet häxa. Hon vet något om barnet, sa en av prästerna. Hon erkände att hon vet något. Alla häxorna vet något om henne. Jag undrar vad mrs Coulter vet, sa kardinalen. Jag undrar om det finns något hon borde ha berättat för oss tidigare. Ni får vara mer rakt på saken så, sa mrs Coulter iskallt. Ni glömmer att jag är kvinna, ers eminens och därför inte lika spetsfundig som en kyrkoförste. Vilken är denna sanning om barnet som jag borde känna till? Kardinalens uttryck var mycket talande, men han sa inget. Det blev en paus och sen sa en annan av prästerna, närmast ursäktande det verkar som om, om det finns en profetia. Den har med barnet att göra, förstår ni, mrs Coulter. Alla tecken har uppfyllts, till att börja med omständigheterna kring hennes födelse. Så genarna vet också åtskilligt om henne. De talar om henne i termer av häxolja och maräld. Kusligt, förstår ni. Därav hennes framgångar när det gällde att leda de zigenska männen till Och sen har vi hennes häpnadsväckande insats när björnkungen Jofer Racknisson avsattes. Detta är inte något vanligt barn. Fra Pavel kan kanske berätta mer. Han sneglade på mannen med det smala ansiktet som studerade aliciometern. Denne blinkade till, gned sig i ögonen och såg på mrs Coulter. Ni vet kanske att detta är den enda återstående alicimetern bortsett från den som är i barnets ägo, sa han. Alla de övriga har samlats in och förstörts på order av magisteriet. Genom det här instrumentet har jag upptäckt att barnet fick sin av rektorn på Jordan College och att hon har lärt sig läsa den på egen hand och att hon kan använda den utan tillgång till böckerna. Om det vore möjligt att misstro aliciometern skulle jag göra det eftersom det för min del är fullständigt otänkbart att man ska kunna använda instrumentet utan böckerna. Det tar årtionden av flitigt studium för att nå fram till ens någon grad av förståelse. Hon började avläsa den bara ett par veckor efter att hon hade fått den och nu behärskar hon den så gott som fullkomligt. Hon är helt olik varje mänsklig akademiker jag kan föreställa mig. Var är hon nu, fra Pavel? frågade kardinalen. I den andra världen, sa fra Pavel. Det är redan sent. Häxan vet, sa en annan vars myskrottsdaimon satt och gnagde oupphörligt på en penna. Allt har fallit på plats och nu saknar vi bara häxans vittnesmål. Jag anser att vi bör tortera henne igen. Vad är det för profetia, insisterade mrs Coulter som hade blivit allt argare. Hur vågar ni undanhålla detta från mig? Hennes makt över dem var påtaglig. Den gyllne apan blängde på alla runt bordet men ingen av dem klarade av att se honom i ögonen. Det var bara kardinalen som inte ryggade. Hans Daimon, en pappigoya, lyfte på ena foten och kliade sig på huvudet. Häxan har antytt något som är fullständigt extraordinärt, sa kardinalen. Jag vågar inte ens tänka på vad det kan innebära. Om det är sant betyder det att ett fruktansvärt ansvar har lagts på oss. Ett ansvar som är större än något mänskligheten hittills har skådat. Men jag frågar er igen, mrs Coulter. Vad vet ni om barnet och hennes far? Mrs Coulters ansikte var kritvitt av rede. Hur vågar ni förhöra mig, spottade hon. Och hur vågar ni undanhålla mig den information ni fått från häxan? Och slutligen, hur vågar ni antyda att jag undanhåller något från er? Tror ni att jag står på hennes sida? Eller tror ni kanske att jag står på hennes fars sida? Ni tycker kanske att jag borde sorteras, precis som häxan? Nå, no. vi lyder alla under er, ers eminens. Ni behöver bara knäppa med fingrarna så kan ni låta slita mig i stycken. Men om ni så genomsökte vartenda uns av min kropp efter ett svar så skulle ni inte finna något eftersom jag inte vet något om denna profetia. Ingenting överhuvudtaget. Men jag kräver att ni berättar för mig vad ni vet. Mitt Barn. Mitt eget barn, avlatt i synd och fött i skam. Men mitt barn i vilket fall som helst. Och nu undanhåller ni saker som jag har varje rätt att få höra. <fört> Förlåt, sa en av de övriga prästerna nervöst. Förlåt, mrs Coulter. Häxan har inte sagt något än, men vi kommer att få veta mer från henne. Kardinal Starrock själv säger att hon bara har antytt något av detta. Låt oss anta att häxan inte avslöjar något, sa mrs Coulter. Vad gör vi då? Ska vi gissa? Ska vi darra och beva och gissa? Fra Pavel sa, nej, eftersom det är en fråga som jag just nu bereder mig att ställa till aliciometern. Vi kommer att finna svaret oavsett om det kommer ifrån häxan eller från tolkningsböckerna. Och hur lång tid kommer det att ta? Han höjde trött på ögonbrynen och sa, en avsevärd tid. Det är en oerhört komplicerad fråga. Men häxan kan berätta det genast, sa mrs Coulter och så reste hon sig upp. De flesta av männen gjorde också, som om de fruktade henne. Det var bara kardinalen och frä Pavel som satt kvar. Serafina Pekkala klev ett steg bakåt och koncentrerade sig intensivt på att hålla sig osedd. Den gyllene apan gnisslade tänder och dess skimrande päls stod på ända. Mrs Coulter svingade upp honom på axeln. Låt oss då gå och fråga henne, sa hon. Hon vände på klacken och svepte ut i korridoren. Männen skyndade sig att följa efter henne, knuffande, skuffande förbi Serafina Pekkala, som nätt och jämnt han hoppa undan. Hennes hjärna var i uppror. Kardinalen var den sista som gick. Det tog ett par sekunder innan Serafina lyckades samla sig eftersom hennes upprördhet höll på att göra henne synlig. Sen följde hon prästerna genom korridoren till ett mindre rum som var kalt och vitt och hett och där alla samlade sig runt en sorglig skepnad i mitten. En häxa som satt hårt fastbunden i stol. Hennes grå ansikte var plågat och benen var krossade och brutna. Mrs Coulter stod lutad över henne. Serafina tog plats vid dörren för hon visste att hon inte kunde hålla sig osedd särskilt länge. Detta var alldeles för svårt. Berätta om barnet, häxa, sa mrs Coulter. Nej, du kommer att få lida. Jag har lidit nog. Oh, du kommer att få lida ännu mer. I vår kyrka har vi tusen år av erfarenhet. Vi kan dra ut på lidandet i oändlighet. Berätta för oss om barnet, sa mrs Coulter och sträckte sig fram för att bryta ett av häxans fingrar. Det gick lätt av. Häxan skrek ut i smärta och för en sekund var Serafina Pekkala synlig för alla. En och annan av prästerna såg på henne förbryllat och skräckslaget men sen behärskade hon sig igen och de återgick till tortyren. Mrs Coulter sa om du inte svarar kommer jag bryta ännu ett finger och sen ännu ett. Vad vet du om barnet? Svara mig. Ja, snälla inte mer. Svara då. Det kom ett sjukligt knakande och sen bröt en flod av snyftningar fram ur häxan. Serafina Pekkala kunde nätt och jämnt behärska sig. Sen kom dessa ord i ett skrik. Nej, nej, jag ska berätta allt! Snälla, inte mer! Barnet som var förutbestämt! Häxorna visste vem hon var innan ni fick veta det. Vi upptäckte hennes namn. Vi vet vad hon heter. Vilket namn menar du? Hennes sanna namn, hennes ödesnamn. Vilket namn är det? Säg det, sa mrs Coulter. Nej, nej. Och hur, hur fick ni reda på det? Det fanns ett prov. Om hon kunde välja ut en molntalskvist bland flera andra så skulle hon vara det förutbestämda barnet och detta hände vid vår konsulshus i Trollesund när barnet anlände med de zigenska männen. Barnet med björnen. Rösten dog bort. Mrs Coulter gav ifrån sig ett otåligt litet utrop och därefter kom ännu ett högt klatschande följt av ett stönande. Vad handlar er profetia om barnet om? fortsatte mrs Coulter. Rösten man mässingshård och gengöda av vrede. Och vilket är det namn som ska klargöra hennes öde? Serafina Pekkala närmade sig och gav sig till och med in i den täta klungan av män runt häxan men ingen av dem kände hennes närvaro vid sin sida. Hon måste göra slut på häxans lidande och det snart men ansträngningen att hålla sig osedd var enorm. Hon darrade när hon tog kniven. Häxan snyftade. Hon är den som varit förut och ni har hatat och fruktat henne ända sen dess. Nå, nu har hon kommit tillbaka och ni har misslyckats med att hitta henne. Hon var på Svalbard. Hon var hos lord Essiel, men ni förlorade henne. Hon flydde och hon kommer att bli. Men innan hon hann avsluta det hela blev de avbrutna. En tärna flög in genom den öppna dörren. Den var galen av skräck och vingarna knäcktes när den störtade till golvet. Men den kämpade sig upprätt och tog sig upp till den torterade häxans bröst. Pressade sig mot henne, tröstande, kvitt skränande och häxan ropade ångestfyllt. Jambi Akka, kom till mig, kom till mig. Ingen utom Serafina Pekala förstod. Jambi Akka var den gudinna som kom till varje häxa när hon skulle till och dö. Och Serafina var redo. Hon blev synlig på en gång och steg fram Lyckligt leende, eftersom Janbe Akka var munter och lätt i sinnet och för att hennes besök var glädjens gåvor. Häxan såg henne och vände upp sitt tårstrimmiga ansikte och Serafina böjde sig ner för att kyssa det och lät kniven glida mjukt in i häxans hjärta. Tärndaimonen tittade upp med beslöjade ögon och försvann. Och nu måste Serafina Bekkala slåss för att ta sig ut. Männen var fortfarande chockade, fulla av tvivel. Men Mrs Coulter återhämtade sig så gott som genast. Fånga henne! Låt henne inte försvinna, skrek hon. Men Serafina var redan vid dörren med en pil redo på bågsträngen. Hon svängde runt bågen och släppte iväg pilen på mindre än en sekund. Varefter kardinalen föll hostande och sparkande till golvet. Ut, bort längs korridoren, mot trappan. Vänd på min pil, släpp iväg och ännu en man föll. Men redan höll en dånande klocka på att fylla skeppet med sin spruckna klang. Upp för trappan, ut på däck. Två matroser ställde sig i vägen för henne men hon sa där nere, fångna flytt, hämta hjälp. Det räckte för att förvirra dem och medan de stod och tvekade gav det henne tid att smita förbi dem och snappa åt sig måntallen från gömstället bakom ventilen. Skjut henne, hördes ett rop från mrs Coulter bakom henne och på en gång avfyrades tre gevär. Kulorna träffade metall och for iväg i dimman samtidigt som Serafina hoppade upp på grenen och manade på den likt en av sina egna pilar. Ett par sekunder senare var hon uppe i luften in i den täta dimman i säkerhet. Och sen gled en väldig gåsskepnad ut ur de grå dimvirvlarna vid hennes sida. Vart hän, sa han. Bort, Kajsa, bort, sa hon. Jag vill skölja bort dessa människors stank ur min näsa. Sanningen var att hon inte visste vart hon skulle ta vägen eller vad hon skulle göra härnäst. Men en sak visste hon med fullständig säkerhet. Det fanns en pil i hennes koger som skulle hitta fram till mrs Coulters strup. De vände söderut, bort från den oroande utomjordiska glöden i dimman och medan de flög började en fråga bli mer och mer tydlig i Serafinas hjärna. Vad höll Lord Asriel på med? För alla de händelser som vänt upp och ner på världen hade sitt ursprung i hans mystiska aktiviteter. Hennes problem var att hennes vanliga källor till kunskap var naturliga. Hon kunde spåra vilket djur som helst, fånga vilken fisk som helst, hitta de mest sällsynta av alla bär och hon kunde läsa tecknen i tallmårdens inälvor eller uttyda visdomen i abborrens fjäll eller tolka varningarna i krokusens frömjöl. Men alla dessa var barn av naturen och de berättade bara om naturliga sanningar. För att få kunskap om Lord Asriel måste hon söka sig någon annanstans. I Trollesunds hamn upprätthöll deras konsul, doktor Lancelius, sin kontakt med männens och kvinnornas värld. Så Serafina Pekkala ilade dit genom dimman för att höra vad han hade att berätta. Innan hon sökte upp hans hus flög hon över hamnen där slöjor och stråk av dimma gled spöklikt över det iskalla vattnet och såg på medan lotsen styrde in ett Afrika-registrerat fartyg. Flera andra skepp låg för ankar på rädden. Hon hade aldrig sett så många förr. När den korta dagen bleknade bort landade hon på gården till konsulns hus. Hon knackade på fönstret och doktor Lancelius själv öppnade dörren. Han höll ett finger för mun. Serafina Pekkala, var hälsad! Skynda in! Var välkommen, men ni kan inte stanna för länge. Han visade henne till en fåtölj vid brasan och efter att ha kastat en blick genom gardinen till ett av fönstren mot gatan sa han, får det vara lite vin? Hon smuttade på den och tokajen och berättade om det hon sett och hört ombord på fartyget. Tror ni att de förstod det hon sa om barnet? frågade han. Inte helt och hållet tror jag, men de vet att hon är viktig. Vad den där kvinnan anbelangar så är jag rädd för henne, doktor Lancelius. Jag tänker döda henne tror jag, men jag är fortfarande rädd för henne. Ja, Ja, sa han, det är jag också. Serafina lyssnade medan han berättade för henne om alla de rykten som flög genom stan. Mitt i dimridåerna av rykten började några fakta framträda allt tydligare. Det sägs att magisteriet håller på att mobilisera den största armén någonsin och att det här är förtruppen. Och det går att otäcka rykten om en del av soldaterna, Serafina Pekkala. Jag har hört om Bolvangar och vad man gjorde där. Skar bort barnens dämoner, det mest ondskefulla värv jag någonsin hört talas om. No. Det verkar som om det finns ett regemente med krigare som har behandlats på samma sätt. Känner ni till ordet zombie? De är inte rädda för något eftersom de saknar själ. Det finns några i staden just nu. Myndigheterna håller dem gömda men nyheten har spritt sig och stadsborna är vetskrämda. Hur står det till med de övriga häxklanerna? frågade Serafina Pekkala. Vad har ni för nyheter om dem? De flesta har återvänt till sina hemländer. Alla häxorna väntar, Serafina Pekkala med fruktan i sina hjärtan på vad som ska hända härnäst. Och vad har ni hört om kyrkan? Den är i total förvirring ni förstår, man vet inte vad Lord Asriel har för avsikter. Det gör inte jag heller, sa hon. Jag kan inte komma på vad det kan vara. Vad tror ni han tänker göra, Doktor Lancelius? Han gned ömt ormdaemonens huvud med sin tumme. Han är mm, akademiker, sa han efter ett ögonblick. Men det akademiska är inte hans främsta drivkraft. Det är inte statsmannaskap heller. Jag har träffat honom en gång och jag tycker att han hade en brinnande och kraftfull personlighet. Men den var inte despotisk. Jag tror inte att han vill härska. Jag vet inte, Serafina Pekkala. Jag förmodar att hans tjänare skulle kunna berätta det för er. Det är en man vid namn Torroll och han satt fängslad med Lord Astrial i huset på Svalbard. Ett besök där för att ta reda på om han kan berätta något skulle kanske löna sig men han kan förstås ha gett sig av till den andra världen med sin Herre. Tack, det var en bra idé. Det ska jag göra och jag tänker ge mig av genast. Hon sa farväl till konsuln och flög genom det allt tätare mörkret för att ansluta sig till Kajsa uppe bland molnen. Serafinas resa till Norden försvårades av förvirringen i världen omkring henne. Alla de arktiska folken hade gripits av panik och det hade även djuren. Det berodde inte bara på dimman och de magnetiska förändringarna utan på att isarna sprack, fast det inte var den årstiden och på att marken var i rörelse. Det var som om jorden själv, den ständiga källen långsamt höll på att vakna ur en lång dröm om att ha varit fri. Under allt detta tumult, där plötsliga spjut av kuslig strålglans sköt ner genom revorna i dimtornen och sen försvann lika snabbt, där hjordar av myskoxar plötsligt slogs av tvånget att galoppera söderut för att strax svänga västerut eller norrut igen där tätt samlade stråk av gäss yes, föll sönder i kacklande kaos när det magnetiska fältet de flög efter flimrade till och sveptes en hit, en dit. Satt Serafina Pekala på sin molntalsgren och flög norrut mot huset på högplatån i Svalbards ödemark. Där fann hon Lord Asriels tjänare Torrol i strid med ett band klippkastar. Hon uppfattade rörelsen innan hon var tillräckligt nära för att se vad som hände. En virvel av dykande, läderartade vingar och ett ondskefullt Joj, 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 ekade på den snygga gården och en ensam figur insvept i en pälsjacka avfyrade sitt gevär mot mitten av klungan med en mager hundajmån morrande och huggande bredvid sig så snart någon av de smutsiga Tingesterna flög tillräckligt lågt. Hon kände inte mannen, men en klippkast var alltid en fiende. Hon girade ovanför och avlossade ett dussin pilar rätt in i klungan. Med tjut och skrän började bandet, för det var för löst organiserat för att kallas en trupp, att cirkla runt. och Då upptäckte de sin nya motståndare och flydde i förvirring. En minut senare var himlen klar igen och deras misslynta jaj, jaj, jaj! ekade mot bergen i fjärran innan det bleknade bort i tystnad. Serafina flög ner till gården, landade på den upptrampade, blodbesudlade snön. Mannen sköt tillbaka huvan, men han höll fortfarande vaksamt i väret för häxorna kunde vara fiender ibland. Hon såg en äldre man med lång haka, grått hår och stadig blick. Jag är en vän till Lyra, sa hon. Jag hoppas att vi kan talas vid. Se här, jag lägger ner min båge. Var är barnet? frågade han. I en annan värld. Jag är orolig för henne och jag måste få veta vad lord Asriel håller på med. Han sänkte i värdet och sa, stig på då. Se här, jag lägger ner mitt gevär. Sen formaliteterna var avklarade gick de in. Kajsa gled ner genom skyn ovanför och höll vakt medan Torrold bryggde lite kaffe och berättade om sitt förhållande till Lyra. Hon har alltid varit ett envist barn, sa han när de slagit sig ner vid ekbordet i skenet från en naftalampa. Jag träffade henne varje år när hans nåd besökte college. Jag var förtjust i henne ska ni veta. Det gick inte att låta bli men jag har ingen aning om vilken roll hon spelar i det stora hela. Vad hade Lord Asriel för planer? Tror ni att han berättade det för mig, serra fina pekala? Jag är bara hans betjänt. Jag tvättar hans kläder, jag lagar hans mat, jag håller hans hus städat. Jag har kanske lärt mig ett och annat under de år som jag har varit i hans nådstjänst, men bara genom att snappa upp saker av en händelse. Han anförtrodde inte mer åt mig än han anförtrodde åt sin rakhyvel. Berätta då det som ni fått veta av en händelse, insisterade hon. Torold var en gammal man, men han var frisk och stark och kände sig smickrad av uppmärksamheten från denna unga häxa och hennes skönhet på det sätt som vilken man som helst skulle bli. Men han var slug också och förstod att uppmärksamheten egentligen inte var riktad mot honom utan mot det han visste. Men han var ärlig, så han drog inte ut på berättelsen mer än han behövde. Jag kan inte exakt säga vad han gör, sa han eftersom alla de filosofiska detaljerna ligger bortom mitt förstånd. Men jag kan berätta vad det är som driver hans nåd även om han själv inte förstått att jag vet det. Jag har sett det i hundratals små tecken. Rätta mig om jag har fel men häxfolket har väl andra gudar än våra, inte sant? Jo, det är sant. Men ni känner till vår Gud, kyrkans Gud, den man kallar för auktoriteten. Ja, det gör jag. Nå, no, Lord Asriel har aldrig funnit sig väl till rätta under kyrkans doktriner, om man säger så. Jag har sett miner av avsky svepa över hans ansikte när man talat om sakramentet och om försoning och förlossning och liknande. Det innebär döden bland vårt folk, Serafina Pekkala, att utmana kyrkan. Men Lord Asriel har närt upproret i sitt hjärta så länge jag har känt honom. Så mycket har jag förstått. Ett uppror mot kyrkan? Ja, delvis. Det fanns en tid när han funderade på att gå till strid men han gav upp den tanken. Varför var kyrkan så stark? Nej, sa den gamla tjänaren, det skulle inte ha hindrat min herre. Det här kanske låter underligt, Serafina pekade, men jag känner den mannen bättre än någon hustru skulle kunna lära känna honom och bättre än någon moder. Han har varit min herre och mitt studieområde i nästan 40 år. Jag kan inte följa hans yttersta tankar mer än jag kan flyga. Men jag kan se vart han är på väg, även om jag inte kan följa honom. Nej, jag tror inte att han vände sig bort från upproret mot kyrkan för att kyrkan var för stark, utan för att den var för svag för att utgöra en värdig motståndare. Så, vad håller han då på med? Jag tror att han utkämpar en större strid än så. Jag tror att han riktar sitt uppror mot den högsta kraft som finns. Han har gett sig av för att söka efter själva auktoritetens boning och han tänker krossa honom. Det är vad jag tror. Mitt hjärta skälver när jag klär dessa tankar i ord, min fru. Jag vågar knappt tänka på det. Men jag kan inte hitta på någon annan historia som gör hans handlingar begripliga. Serafina satt tyst ett par ögonblick och lät det Torrold hade sagt sjunka in. Men innan hon hann säga något fortsatte han. Det är klart att om någon tog sig för att göra något så grandiost så är det väl troligt att han skulle dra på sig kyrkans vrede det säger sig självt. Det skulle vara den största hädelse. Det är vad man skulle kunna säga. Man skulle kunna släpa honom inför konsistoriets domstol och döma honom till döden innan man ens hann blinka. Jag har aldrig pratat om det förr och jag tänker inte göra det igen. Jag skulle vara alldeles för rädd för att tala högt om det för er om ni inte hade varit häxa och befunnit er utanför kyrkans makt. Men det är det enda som verkar rimligt. Han tänker leta reda på auktoriteten och döda honom. Är det möjligt? frågade Serafina. Lord Asriel's liv har varit fullt av saker som var omöjliga. Jag vill inte säga att det inte finns något han inte kan göra. Men rent ut sagt, Serafina pekala, jo då, han är spritt galen. Om änglarna inte kunde göra det. Hur ska då en människa ens våga tänka på saken? Änglarna? V vad är änglar för något? Varelser av ren kraft, säger kyrkan. Enligt kyrkans lära gjorde några änglar uppror innan världen skapades och kastades ut ur himlen och ner i helvetet. De misslyckades ser ni, det är hela poängen. De klarade inte av det och de hade änglars kraft. Lord Asriel är bara en människa med mänskliga krafter men inte mer än det. Men hans ärelystnad är gränslös. Han vågar göra det som män och kvinnor inte ens vågar tänka på. Och se vad han lyckats med redan. Han har rivit upp ett hål i skyn. Han har öppnat vägen till en annan värld. Vem har någonsin gjort det förut? Vem annars kunde ha kommit på det? Så en del av mig, Serafina Pekkala, säger att han är galen, ondskefull, vansinnig men en annan del av mig säger att han är Lord Asriel, att han inte är som andra människor. Kanske, om det någonsin vore möjligt att utföra det, så är det han och ingen annan som kan. Och vad tänker ni göra, Torröld? Jag tänker stanna här och vänta. Jag ska vaka över hans hus tills han kommer tillbaka och ger mig nya förhållningsorder, eller tills jag dör. Men nu skulle jag vilja ställa samma fråga till er min fru. Jag tänker se till att flickan är i säkerhet, sa hon. Det är kanske möjligt att jag kommer förbi här igen, Torold. Det gläder mig att ni kommer att vara kvar här. Jag tänker inte röra mig i fläcken, sa hon. Hon tackade nej till Torolds erbjudande om något att äta och tog farväl. Ett par minuter senare var hon tillbaks hos sin gåsdaimon och daimonen var tyst medan de svävade och seglade över de dimmiga branterna. Hon var djupt bekymrad. Men det var inget som behövde förklaras. Varenda bit mossa, varenda isig pöl, vartenda knott i hennes hemland sände rysningar genom hennes nerver och ropade att hon skulle återvända. Hon fruktade för dem, men fruktade även för sin egen del för att hon måste förändras. Det var mänskliga angelägenheter som hon höll på att ge sig in i. Det var ett mänskligt problem. Lord Asriels gud var inte hennes. Höll hon på att förvandlas till människa? Höll hon på att förlora sitt häckskap? Och om det nu var på det viset så klarade hon inte av det på egen hand. Hemåt nu, sa hon. Vi måste tala med våra systrar, kaisar, Det här är för stort för oss två. Så de ilade fram genom de böljande dimbankarna mot Enare träsk och hemmet. I skogsgrottorna intill sjön fann de resten av klanen, men även Lee Scoresby. Aeronauten hade kämpat med att hålla ballongen i luften efter kraschen på Svalbard och häxorna hade lett honom till sitt hemland och där hade han börjat reparera skadorna på korgen och gassäcken. Min fru, jag är väldigt glad över att träffa er, sa han. Finns det några nyheter om den lilla flickan? Inga, mr Scoresby, vill ni delta i vårt rådsmöte i natt och hjälpa oss bestämma vad vi ska göra? Texasbon blinkade till av förvåning. För Aldrig hade man hört om att en människa hade blivit inbjuden till ett häxmöte Oj, oh ja, jag, ja, känner mig djupt hedrad, sa han. Kanske har jag ett och annat förslag att komma med. Under dagen anlände häxorna på stormens vingar likt flingor av svart snö och fyllde luften med det pilande fladdret av silke och svischandet av luft genom molntallgrenarnas barr. Männen som jagade i de fuktiga skogarna eller fiskade på de smältande isarna hörde det himmelsvida viskandet genom dimman och om himlen klarnade kunde de titta upp och se hur de flygande häxorna drev fram likt mörka spillror på en hemlig flodvåg. Vid kvällningen var tallarna runt sjön upplysta nerifrån av hundra eldar. Men den största elden av dem alla fanns framför samlingsgrottan. Där möttes häxorna så snart de hade ätit. Serafina Pekkala satt i mitten med en krona av små röda blommor i det ljusa håret. Till vänster om henne satt Lis Gårdsby och till höger en besökare. De lettiska häxornas drottning. Och hennes namn var Ruta Skadi. Hon hade anlänt bara en timme tidigare till Serafinas överraskning. Serafina hade tyckt att mrs Coulter var vacker för att vara en av de kortlivade men Rota Skadi var lika ljus som mrs Coulter men med ytterligare en dimension av kuslig mystik. Hon hade haft samröre med andarna och det syntes. Hon var livlig och passionerad med stora svarta ögon. Det sades att lord Asriel själv hade varit hennes älskare. Hon bar tunga örhängen av guld och kronan på hennes svarta, lockiga hår var omringad av snötigerklor. Serafinas daimon Kajsa hade fått veta av Rotaskadis daimon att hon hade dödat tigrarna själv för att straffa den tatarstam som dyrkade dem eftersom stammedlemmarna inte hade hedrat henne när hon besökte deras territorium. Utan sina tigergudar hade stammen fallit ner i fruktan och förstämning och hade tikt om att få dyrka henne istället, men bara blivit fraktfullt avvisade. För vilken nytta skulle hon ha av deras dyrkan, hade hon frågat. Den hade ju inte hjälpt tigrarna. Sån var Ruta Skadi, vacker, stolt, skoningslös. Serafina var inte säker på varför hon hade kommit, men hälsade henne välkommen. Etiketten krävde att hon skulle sitta på Serafinas högra sida. När alla var samlade började Serafina tala. Systrar, ni vet varför vi har samlats. Vi måste bestämma oss för vad vi ska göra åt dessa nya händelser. Universum står på vid gavel och Lord Asriel har öppnat en väg från den här världen till en annan. Ska vi bry oss om det eller ska vi leva våra egna liv så som vi har gjort tills nu och hålla oss till våra egna angelägenheter? Sen har vi problemet med flickan Lyra Belacqua, som nu kallas Lyra Silvertunga av kung Jorik Birnison. Hon valde den rätta måntalskvisten hos doktor Lanselius. Hon är det barn vi alltid har väntat på, men nu har hon försvunnit. Vi har två gäster som kommer att delge oss sina åsikter. Först ska vi lyssna på drottning Ruta Skadi. Ruta Skadi reste sig. Hennes vita armar glänste i eldskenet och hennes ögon glittrade så klart att till och med häxorna längst bort kunde se det spelande uttrycket i hennes livliga ansikte. Systrar, började hon. Låt mig berätta om vad som händer och vem det är vi måste bekämpa för det är krig på gång. Jag vet inte vilka som kommer alliera sig med oss men jag vet vilka vi måste slåss mot. Det är magisteriet, kyrkan. Under hela dess historia, och det är inte någon längre tid i våra liv men det är många, många år i deras har den försökt undertrycka och kontrollera varje naturlig instinkt. Och det den inte kan kontrollera skär den bort. Några av er har sett vad man gjorde i Bolvangar. Det var fasansfullt. Men det är inte den enda platsen i sitt slag och inte den enda verksamheten i sitt slag. Systrar, ni känner bara till Norden. Jag har rest i länderna i syd. Det finns kyrkor där, tro mig, som man skär sina barn också. Precis som folket i Bolwanga. Inte på samma sätt, men lika fruktansvärt. De skär i deras könsorgan. Jo, på både pojkar och flickor. De skär dem med knivar för att de inte längre ska känna något. Det är vad kyrkan gör och varenda kyrka är likadan. Kontrollera, förstör, krossa varje god känsla. Så om det leder till krig och kyrkan står på den ena sidan så måste vi stå på den andra oavsett vilka underliga allierade vi kan komma att bli bundna till. Det jag föreslår är att vi slår samman våra klaner och ger oss norrut för att utforska denna nya värld för att se vad vi kan finna där. Om flickan inte kan hittas i vår värld så beror det på att hon redan har följt efter Lord Asriel. och Lord Asriel är nyckeln till allt detta. Tro mig! Han var min älskare en gång i tiden och jag skulle villigt ansluta mig till honom eftersom han hatar kyrkan och allt vad den gör. Det är vad jag har att säga. Rota Skadi talade med känsla och Serafina beundrade kraften och skönheten hos henne. När den lettiska drottningen hade satt sig vände Serafina sig till Li Scoresby. Mr Scoresby är vän till flickan och därmed vän till oss, sa hon. Vill ni berätta om era åsikter, sir? Texas bon kom på fötter, pisksnärtsmal och hövlig. Han såg ut som om han inte var medveten om det märkvärdiga i situationen, men det var han. Hans häster kurade ihop sig bredvid honom med öronen strukna längs ryggen och de gyllne ögonen slutna till hälften. Min fru, sa han. Jag måste först tacka er alla för den vänlighet ni har visat mig för den hjälp ni har gett en aeronaut som plågats av dessa vindar från en annan värld. Jag ska inte inkräkta för mycket på ert tålamod. När jag reste norrut mot Bolvangar med syrenarna berättade flickan Lyra om något som hände i colleget hon bodde på borta i Oxford. Lord Asriel hade visat de övriga akademikerna det avskurna huvudet från en man vid namn Stanislav Groman. Och Det liksom övertalade dem och ge honom lite pengar för att han skulle kunna ge sig av norrut och ta reda på vad som hänt. Nu var flickan så säker på vad hon hade sett så jag inte ville fråga ut henne för mycket. Men... Det hon sa var nära att väcka ett minne till liv. Jag kunde bara inte komma på vad det var. Jag visste lite om den här doktor Groman och det var under första flygningen hit som jag kom ihåg vad det var. Det var en gammal jägare från Tunguska. Som berättade det för mig. Det verkar som om Groman kände till var man kunde hitta ett föremål som ger skydd åt den som har det. Jag vill inte förklena den magi ni häxor har till ert förfogande. Men den här saken, vad det än är, har en sorts kraft som överglänser allt jag någonsin hört talas om. Så jag tänkte att jag kanske skulle skjuta upp min pensionering i Texas på grund av mina omsorger om den här flickan och leta efter Dr Groman. Jag tror inte att han är död förstår ni. Jag tror att Lord Asriel drog akademikerna vid näsan. Så jag tänker ge mig av till Nova Sembla där han sist sågs i livet och jag ska söka efter honom. Jag kan inte skåda in i framtiden men jag kan se nuet tydligt nog. Och jag står på er sida i det här kriget vad än mina kulor kan vara värda. Så det är den uppgift jag tänker ta på mig min fru, avslutade han och vände sig åter till Serafina Pekkala. Jag tänker söka upp Stanislavs Groman och ta reda på vad han vet. Och om jag kan hitta det där föremålet han vet något om så tänker jag ge det till Lyra. Serafina sa. Har ni varit gift, Mr Skårsby? Har ni några barn? Nej, min fru. Jag har inga barn. Även om jag skulle tyckt om att bli far. Men ah, jag förstår er fråga och ni har rätt. Den där lilla flickan har haft otur med sina riktiga föräldrar och, och jag kanske kan uppväga något av det. Någon måste göra det och jag är villig. Tack, mr Scorsby, sa hon. Därefter tog hon av sig kronan och plockade en av de små röda blommorna som var lika färska medan hon bar dem som de varit nyplockade. Ta med er den här, sa hon. Och om ni någonsin behöver min hjälp så ska ni hålla den i er hand och ropa på mig. Jag kommer att höra er var ni än befinner er. Oh. Tack min fru, sa han förvånat. Han tog emot den lilla blomman och stoppade försiktigt ner den i bröstfickan. Och vi ska kalla fram vind som kan hjälpa er till Nova Sembla, sa Serafina Pekkala till honom. Nu systrar, vem vill tala? Rådslaget började på allvar. Hexorna var demokratiska fram till en viss punkt. Varenda häxa, till och med den yngsta, hade rätt att tala men det var bara deras drottning som hade myndighet att bestämma. De talade hela natten med många passionerade röster för krig genast medan andra manade till försiktighet. Några få men dessa var de visaste, föreslog att man skulle skicka bud till alla de övriga häxklanerna med en uppmaning om att ena sig för första gången någonsin. Rota Skadi höll med om den saken så Serafina skickade omedelbart ut budbärare. För det mest omedelbara uppdraget plockade Serafina ut 20 av sina bästa kämpar och beordrade dem att flyga norrut med henne för att leta efter Lyra i den nya värld som Lord Asriel hade öppnat. Vad tänker ni göra, drottning Rota Skadi? frågade Serafina till slut. Vad har ni för planer? Jag tänker söka efter Lord Asriel för att få höra från honom själv vad han tänker göra och det verkar som om även han gett sig norrut. Får jag göra den första delen av färden i sällskap med er syster? Det får ni, ni är välkommen, sa Serafina som blev glad över att få hennes sällskap. Så kom de överens. Men strax efter att rådslaget hade brutit upp kom en äldre häxa fram till Serafina Pekkala och sa Det vore bäst om ni lyssnar på vad Jota Kameinen har att säga, drottning. Hon är egensinnig, men det kan vara viktigt. Den unga häxan Jota Kameinen Ung, enligt häxornas syn på saken, vill säga hon var bara drygt hundra år gammal var envis och generad och hennes rödhake Daimon var upprörd och flög från hennes axel till handen och cirklade sen högt ovanför henne innan han hastigt landade på hennes axel. Häxans kinder var fylliga och röda. Hon hade en livlig och passionerad natur. Serafina kände henne inte särskilt väl. Drottning, sa den unga häxan som inte kunde hålla sig tyst under Serafinas blick. Jag känner den där mannen, Stanislas Groman. Jag älskade honom en gång, men nu hatar jag honom med en sån intensitet att om jag får se honom så kommer jag att döda honom. Jag tänkte inte säga något, men min syster har tvingat mig att berätta det för er. Hon sneglade med hatfylld blick på den äldre häxan som återgäldade blicken med medlidande. Hon hade erfarenhet av kärlek. Nu sa Serafina, om han fortfarande är vid liv så måste han fortsätta att få vara vid liv tills mr Scoresby har hittat honom. Det är nog bäst du följer med till den nya världen så att det inte är någon risk att du dödar honom först. Glöm honom, Jota Kaimanen. Kärleken tvingar oss att lida. Den här uppgiften är större än hämnd. Kom ihåg det. Ja, min drottning, sa den unga häxan ödmjukt. Serafina Pekkala och hennes 21 följeslagare och drottning Ruta Skadi från Lettland gjorde sig redo att flyga in i den nya världen dit ingen häxa någonsin hade flugit tidigare. Kapitel 3 Barnens värld. Lyra vaknade tidigt. Hon hade haft en fruktansvärd dröm. Någon hade gett henne den vakuumflaska hon sett sin far, lord Asriel, visa upp för rektorn och akademikerna på Jordan College. Den gången, när det faktiskt ägde rum, hade Lyra suttit gömd i garderoben och sett på när lord Asriel öppnade flaskan för att visa den försvunne forskningsresanden Stanislavs Gromans avhuggna huvud för akademikerna. Men i drömmen hade Lyra själv fått öppna flaskan. Och det var inget hon ville göra. Faktum var att hon var vettskrämd. Men hon var tvungen att göra det, vare sig hon ville eller inte. Och hon kände hur händerna blev allt svagare av rädsla. Medan hon knäppte loss locket och skörde hur luften rusade in i det frusna kärlet. Sen lyfte hon bort locket halvkvävd av skräck. Väl medveten om att hon måste göra det, att hon var tvungen att göra det. Men det fanns inget inuti. Huvudet var borta. Det fanns inget att vara rädd för. Men hon vaknade i alla fall gråtande och svettig i det kvava lilla sovrummet med utsikt över hamnen. Månskenet lyste in genom fönstret och hon låg i en främmande säng och kramade en främmande kudde medan hermelin-Pandalaymon tryckte sig mot henne och gav ifrån sig tröstande ljud. Och hon var så rädd, så underligt att hon i verkligheten hade varit hur ivrig som helst att få se Stanislaus grommans huvud och hade tikt Lord Asriel om att han skulle öppna flaskan igen för att låta henne titta. Men i drömmen hade hon varit fullständigt vettskrämd. När morgonen kom frågade hon aliciometern vad drömmen betydde men det enda den hade att säga var... Det var en dröm om ett huvud. Hon funderade på att väcka den främmande pojken men han sov så djupt, så hon bestämde sig för att inte göra det. Istället gick hon ner till köket och försökte laga omelett och tjugo minuter senare slog hon sig ner vid ett bord ute på trottoaren och åt den svartnade knastriga saken med en väldig stolthet medan sparvpantalajmon pickade efter bitarna av äggskal. Hon hörde ett ljud bakom sig och där stod Will med sömntunga. Jag kan göra omelett, sa hon. Jag kan göra lite åt dig om du vill ha. Han såg på hennes tallrik och sa, nej, jag tar nog lite flingor. Det finns fortfarande lite färsk mjölk i kylen. De där människorna som bodde här kan inte ha varit borta särskilt länge. Hon såg honom hela upp cornflakes i en tallrik och sen slå på mjölk. Det var något hon aldrig hade sett förut. Han tog med sig tallriken ut och sa Var ligger din värld? Om du nu inte kommer från den här. Hur kom du hit? Över en bro. Min far byggde bron och jag följde efter honom över den. Men han är någon annanstans, jag vet inte var. Jag, jag, jag bryr mig inte om det. Men när jag korsade bron var det så mycket dimma att jag gick vilse, tror jag. Jag gick omkring i dimman i flera dagar och levde på bär och annat som jag hittade. Sen en dag försvann dimman och då var jag på klippan där uppe. Hon pekade bakom sig. Vill spanade längs stranden förbi fyrtornet och såg hur kusten reste sig i en väldig grad av klippor som försvann bort i det avlägsna diset. Och då såg vi den här stan och gick hit, men det var ingen här. Det fanns åtminstone något att äta och sänga och sova i. Vi hade ingen aning om vad vi skulle hitta på sen. Är du säker på att det inte är en del av din värld? Självklart, det är inte min värld, det är jag säker på. Vill minde sin egen absoluta övertygelse när han såg gräsfläcken genom fönstret i luften och hur han hade vetat att det inte var hans egen värld. Så han nickade. Så det finns åtminstone tre världar som sitter ihop, sa han. Det finns miljontals och åter miljontals, sa Lyra. Det var en annan daimon som berättade det för mig. Det var en häxdaimon. Det finns ingen som kan räkna hur många världar det finns. För alla befinner sig på samma plats. Men det var ingen som kunde ta sig från den ena till den andra innan min far byggde den där bron. Vad tror du om fönstret jag hittade? Det vet jag ingenting om. Alla världarna kanske håller på att gå in i varandra. "'Och varför letar du efter stoft?' Hon såg iskallt på honom. "'Det kanske jag berättar någon gång', sa hon.' 'Visst.' 'Men hur tänker du bära det åt?' 'Jag ska leta reda på en akademiker som vet något om det.' "'Hur så? Vilken akademiker som helst?' Nej. En experimentell teolog, sa hon. I mitt Oxford är det de som vet något om saken. Det är ju bara logiskt att det måste finnas samma sak i ditt Oxford. Jag ska leta reda på Jordan College först, eftersom Jordan hade de bästa. Jag har aldrig hört talas om experimentell teologi, sa han. De vet allt om elementarpartiklar och fundamentala krafter, förklarade hon. Och om Anbaromagnetism och liknande, atomkraft. Vadå magnetism? Anbaromagnetism, som i anbarisk. De där lamporna, sa hon och pekade på de ornamenterade gatlyktorna. De är anbariska. Vi säger elektriska. Elektriska? Det låter som elektrum. Det är en sorts sten, en edelsten som är gjord av kåda från träd. Ibland är det insekter i dem. Du menar bärnsten, sa han. Och Båda såg uttrycket i den andres ansikte. Vill minnes det ögonblicket under lång tid efteråt. Tja, elektromagnetism, fortsatte han och tittade bort. Din experimentella teologi låter som det vi kallar fysik. Det är vetenskapsmän du är ute efter, inte teologer. Aha, sa hon försiktigt. Ja, Jag tänker i alla fall leta reda på dem. De satt i den klara morgonen med solen fridfullt glittrande i hamnens vatten. Och Vem som helst av dem kunde ha sagt något för båda två brann av frågor, men så hörde de en röst längre bort längs strandpromenaden i riktning mot kasinoparken. Båda tittade överraskat åt det hållet. Det var en barnröst, men det fanns ingen i sikte. Hur länge sa du att du varit här? frågade Will Lyra med lågröst. Tre, fyra dagar. Jag har tappat räkningen. Jag har inte sett någon. Det är ingen här. Jag har tittat nästan överallt. Men det var det. Två barn, en flicka i Lyras ålder och en yngre pojke dök upp på en av gatorna mot hamnen. De bar på var sin korg och båda två var rödhåriga. De var ungefär hundra meter bort när de fick syn på Vill och Lyra vid kafébordet. Pantalaimon förvandlade sig från steglitsa till mus och sprang upp för Lyras arm till skjortfickan. Han hade upptäckt att de nya barnen var som vill. Ingen av dem hade någon synlig daimon. De båda barnen traskade fram och slog sig ner vid ett bord bredvid. Är ni från Chigatse? frågade flickan. Vill skakade på huvudet. Från Santelia? Nej, sa Lyra. Vi kommer från ett annat ställe. Flickan nickade. Det var ett rimligt svar. Vad är det som har hänt? sa Will. Var är alla vuxna? Flickan rynkade på ögonbrynen. Har ni inte haft några vålnader i er stad? frågade hon. Nej, sa Will. Vi har just kommit hit. Vi vet ingenting om några vålnader. Vad heter den här staden? Chigatse, svarade flickan misstänksamt. Chitagatse då? Chitagatse, upprepade Lyra. Chigatse, varför har, har de vuxna gett sig av? Det är för vålnadernas skull, sa flickan fraktfullt. Vad heter du? Lyra, och det här är Vill. Vad heter du? Angelika. Min bror heter Paolo. Var har ni varit? Uppe bland kullarna. Det kom en sån tjock dimma och det stormade så alla blev rädda och sprang upp bland kullarna. Sen när dimman lättade kunde de vuxna se med teleskop att stan var full av vålnader så de kunde inte återvända. Men vi barn är inte rädda för vålnaderna. Det kommer fler barn. De kommer senare, men vi var först. Vi och Tullio, sa lille Paolo stolt. Vem är Tullio? Angelica blev arg. Paolo skulle inte ha nämnt honom. Men nu var hemligheten avslöjad. Vår storebror, sa hon. Han följde inte med oss. Han gömmer sig tills han kan... Han gömmer sig bara. Han ska skaffa, började Paolo. Men Angelica klappade till honom ordentligt så han tystnade omedelbart och knep ihop sina självande läppar. Vad sa du om stan, sa Bill. Är den full av vålnader? Jo, Chigatse, Santelia, varenda en av städerna. Vålnaderna dyker upp där det finns människor. Var kommer du ifrån? Winchester, sa Will. Det är jag aldrig att talas om. Finns det inga vålnader där? Nej, och jag kan inte se några här heller. Så klart att du inte kan, ropade hon. Du är ju inte vuxen. Man ser dem bara när man är vuxen. Jag är i alla fall inte rädd för vålnader, sa den lille pojken och sköt fram sin smutsiga haka. Det är där de jäklarna vara? Tänker de vuxna inte komma tillbaka alls? frågade Lyra. Jo om några dagar, sa Angelika, när vållnaderna har gett sig iväg någon annanstans. Vi tycker det är kul när vållnaderna dyker upp, för vi kan springa omkring i stan som vi vill och göra precis vad vi vill. Men vad tror de vuxna att vålnaderna gör med dem? frågade Will. Det är rätt otäckt att se när en vålnad får fatt på en vuxen. De suger livet ur dem rätt upp och ner. Jag vill verkligen inte bli vuxen, det är ett som är säkert. Till att börja med vet de vad som händer och då är de rädda och gråter och gråter och försöker titta bort och låtsas att det inte händer. Men det gör det ändå och då, då är det för sent och då går ingen i närheten av dem, de får klara sig själva. Sen blir de alldeles bleka och slutar att röra sig. De lever fortfarande, men det är som om de blivit uppätna inifrån. Man ser dem i ögonen och då ser man baksidan av skallen. Det finns inget kvar. Flickan vände sig till brodern och torkade honom om näsan med hans skjortärm. Jag och Paolo ska gå och leta efter glass, sa hon. Vill ni följa med och leta? Nej, sa Ville. Vi har något vi måste göra. Adjö då, sa hon och Paolo sa. är alla vålnader! Adjö, sa Lyra. Så snart Angelica och den lille pojken hade försvunnit dök Pantaleimon upp i Lyras ficka med ett rufsigt mushuvud och klar blick. De känner inte till det där fönstret du hittade, sa han till Will. Det var första gången Will hörde honom säga något så han blev nästan mer överraskad av det än av något annat han hade sett hittills. Lyra skrattade åt hans förvåning. Han, men han talade! Kan alla daimoner tala? Så klart de kan, sa Lyra. Trodde du att han bara var ett sällskapsdjur av något slag? Will sig i huvudet och blinkade, sen skakade han på huvudet. Nej, sa han och vände sig till Pantalaimon. Du, du har nog rätt, de känner inte till det. Då är det bäst att vi är försiktiga när vi tar oss igenom, sa Pantalaimon. Det var bara underligt en kort stund att tala med en mus. Sen var det inte underligare än att tala i telefon eftersom han ju egentligen talade med lyra. Men musen var faktiskt skild från henne. Det fanns något av lyra i hans uttryck, men också något annat. Det var för svårt för att räkna ut, i synnerhet som det var så många andra saker som hände samtidigt. Vill för